Jan Björklund, idag föreslår regeringen nya regler för att det ska löna sig bättre att studera språk i högstadiet. Vad innebär det? Det är många högstadieungdomar idag som väljer bort främmande språk. Tyska, franska och spanska. Och de väljer bort det därför att språk är krävande och tungt. Men många av de som väljer bort det skulle klara av att läsa språk men de väljer bort det därför att det ger inte en utdelning i betygen idag. Man får inte räkna in eller man räknar oftast inte in språken i betygen. Och det är det vi vill ändra på så att man ska nu få betygspoäng också om man läser de här tunga främmande språken och man ska inte taktikvälja bort språk. Varför har det varit så nu att man inte behöver räkna in språk, moderna språken i betyget till slutet av nian? Ja, det kan man ju fråga sig. Det var något beslut man tog på 90-talet och det är väl då så att en del läser främmande språk och andra gör det inte. Och då tyckte man att det var orättvist förmodligen att, att, det skulle vara att, man, att det ska påverka betygen. Men jag menar ju att när elever då väljer bort språken därför att det inte ger utdelning i betygen då måste man tänka om. Och Sverige är ett litet land, det är bara vi som talar svenska. Vi måste kunna många främmande språk om vi ska vara framgångsrika. Och engelska är det viktigaste språket och det är obligatoriskt men det räcker inte alltid. Vi måste kunna fler språk. Vad läste du själv för språk när du gick i högstadiet? Jag valde då, då fanns det ju tyska och franska att välja på. Spanskan har kommit till sen som ett tillval. Jag valde tyska och jag läste då tyska i sex år på högstadiet och gymnasiet. Sen är det ju så att använder man det inte så blir man ju väldigt ringrostig. Så att när, man, när jag är i Tyskland så kan jag väl hjälpligt förstå. Men jag kan inte idag tala det. Men däremot så är det väl så att någonstans längst inne i, i huvudet så sitter det en del. Så att skulle man, jag verkligen anstränga mig så, så finns det nog en del kvar där. De här nya reglerna, när införs de? De elever som börjar högstadiet nästa år kommer då påverkas av detta. Och det betyder att det, det tar alltid tid att införa nya antagningsregler därför att eleverna ska kunna, eleverna man ska inte ändra reglerna i efterhand för eleverna. Det betyder att de används vid intagning till gymnasiet första gången om fyra år. Tack så mycket.